Judarna som följer med Petrus, de häpnar över att Gud ger också den gåvan till de här hedningarna. De häpnar över att den heliga ande blir utgjuten också över hedningarna, och de funderar över hur kan det gå till. Ja, är det verkligen helig ande? Så lyssnar de noga på vad som händer. Därför att i de här människornas liv som sitter där, så börjar saker hända som de inte riktigt hade kunnat tänka sig. Då hör de nämligen tala med tungor och prisa Gud. Det här hade ju de varit med om tidigare förstås. Pingstdagen berättar om hur Jesus gått hem till fadern, och så utgjuter Gud över de första lärjungarna sin heliga ande. Och de blir så uppfyllda av glädje och häpnar över kraften i detta, så att de går ut uppfyllda av heliga ande och börjar berätta om vem Jesus är. Och när de öppnar mun så händer det här förunderliga, att de plötsligt talar i nya tungor. Och det intressanta är det när uppräkningen av apostlärningarna 2 om vilka språk de talar. De talar latin och grekiska och hebreiska och egyptiska, och de talar från Cypern och mesopotamiska och alla möjliga levande språk som är väldigt svåra för oss moderna människor att förstå sig på. Men de hade det gratis. De bara öppnade mun och så plötsligt så kunde de tala med nya tungor. Häpnadsväckande. Och judarna som står och lyssnar på det här, nu får också romarna möjlighet att tala de här språken och berätta om Jesus. De häpnar och säger, ja, det här är något konstigt. Och Petrus, han inser att nu sker någonting som har med Guds rike att göra. Det är att när människor förändras och förvandlas under Guds kraft, då är tillfället att ta frimodiga steg i hopp om att Gud vill någonting annorlunda. Gud vill någonting nytt. Så Petrus han säger, okej, vad här ska hända nu, och lyssna till sin innersta relation med Gud. Och där hör han Gud säga till honom, nu ska du döpa de här hedningarna. De var inte riktigt säkra på det, att också de som var utanför Guds folket Israel, att också de hedningarna skulle få plats. Men genom vad Jesus har gjort så bryts alla sådana barriärer. Det finns inte ett folk som har en särskild roll, utan alla människor är nu inbjudna efter Jesu uppståndelse. Så Petrus säger, vad hindrar att vi döper dem? Han liksom tänker inte efter teologiskt eller vad Bibeln tidigare undervisningen han har fått på något sätt vad det skulle göra med honom. Utan nu gör Gud någonting, och nu måste man radikalt döpa de här människorna. Så han bestämmer att nu döper vi dem. Och jag tror nog att när jag står i vattnet och döper de här romarna, så tänker han efter, vad kommer de att säga i Jerusalem? Att vi döper i Jesu namn också de som är utanför Guds folket. Vad ska det bli för teologisk diskussion? Men på något sätt så spelar det kanske inte så stor roll i sådana lägen. Så han döper. Och visst, om du läser vidare, och vilket jag hoppas du gör när du får tid ikväll att läsa apostlagärningarna, så kommer du märka att det här blir en viktig diskussion i den första kyrkan. Är det verkligen så att också de här människorna har plats i Guds folket? Att alla människor har plats? Kan romerska soldater få plats i Guds folket? Då har någonting radikalt efter dem. Jag vet, det är svårt att beskriva känslan förstås som de här israeliterna hade inför det här budskapet och den här erfarenheten. Alltså det måste ha känts som att nu har ni tagit det heligaste vi har och så slängt ut det. Slängt pärle försvinner, så det kanske var ett ordspråk som vi tänker på. Men berättelsen om det här, det tydliggör att det finns en drivkraft i den första kyrkan att bryta ner barriärer och staket och stängsel som var felaktiga. Jesus har nämligen gjort någonting så radikalt för människor att han har uppenbarat hur oerhört mycket Gud älskar. Han är verkligen svar på frågan om hur är Gud? Och Gud är så god som Jesus är. Vem är Gud? Ja, han är sådan som Jesus är som person. Och när vi läser om honom och läser om hur apostlarna då liksom bryter sönder som det här staket, så förstår vi att evangeliet, alltså berättelsen, de goda nyheterna, de förändrar människors liv.
Och de gör att de som följer efter, de kan inte stanna innanför staketet. De måste utanför staketet på något sätt. Ja, Jesus själv visade ju vägen. Han sa det att den som följer mig, han kommer att finnas liksom där människor som har behov finns. Där syndare finns, där tulltjänstemän finns, alltså landsförrädare uppfattades de som. Där de sjuka finns på sjukhusen, där fångarna finns på fängelset. Ja, man anklagade Jesus för att vara syndare och liksom alkoholister, som man ska uttrycka det, människor som dricker för mycket. Alltså han var en person som levde så utanför bland människor som man inte kunde tänka sig vara älskad av Gud. Han levde fel. Det var Jesus. Så en dag så ställde Jesus frågan, och nu hoppar jag liksom till andra punkten då. I dagens predikan om Jesus svar på vem Gud är och hur han är, så ställer Jesus frågan till lärjungarna, för de har fått se det här nu under en lång tid, de har gått med honom dag efter dag. De har sett honom göra de här förundliga sakerna, bryta brödet och bryta fiskarna och ge mat till tusentals. Vid ett tillfälle 5000 män plus kvinnor och barn, vid ett annat tillfälle 4000 män plus kvinnor och barn. De har sett honom uppväcka döda, rena spetälska, öppna ögon på människor som är blinda, umgås med människor som ingen skriftlärd skulle vilja sitta och prata med, bryta sociala barriärer och inbjuda syndare till sin gemenskap. Går ju inte att umgås med sådana. Hur ska det bli då om de här människorna får plats i Guds rike, i Guds familj? En dag när de har fått gå med honom en tid, lärjungarna, så ställer Jesus frågan. Här kan berätta, kan du hitta i Matteus 16 kapitlet, Markus 8 och Lukas 9 kapitlet. Då, när de kommer till Caesarea Filippi, så är det som de här tre berättarna, de har följt en historia som går till en höjdpunkt, en sorts Mount Everest i berättelsen. Det är just den här punkten, Caesarea Filippi. Och så ställer Jesus frågan till lärjungarna, vem säger folket att jag är? Och när man läser texten så ska man inte skynda förbi det, utan man ska lyssna till exempel Matteus när han bygger upp berättelsen till den punkten. För Jesus har byggt upp historien till den här punkten genom att leva som han har gjort. Jag läser mycket, det går fort ibland. Du hinner med? Ja, okej. Okay. Det blir en sorts miniversion. Okej. När de kommer till den här punkten då, så ställer Jesus frågan, vem säger folket att jag är? Och då börjar de berätta om samtal de har runt omkring, för att det är många människor som rör sig runt Jesus och runt lärjungarna. Och de får förmånen att sitta där under samtalen och svara och besvara deras frågor och funderingar. Och folk säger så att det här måste vara en profet, det här måste vara någon, Elia eller Johannes Döparen eller kanske Moses, alltså de stora personerna i judisk historia, någon annan av profeterna.